Det står en jävla mängd experter här nere nu. Det är verkligen hela linan där uppe. Har du kollat hur det? Vad är det heter? Den sista färden? Han lever fortfarande. Det var lite man hela vägen. Nej, det gör jag inte om. Vi har slingshot kvar. Nu är det bara Anton kvar. Anton. Vågar du? Ja, okej, det kan vi göra. Kan inte du åka? Nej.